Jag förstår bara inte vad jag ska där och göra. Du ska visa upp dig. Det här är ju en viktig dag för partiet efter städskandalen. Jan-Erik Thor blir ny partiledare och du är bjuden. Och hur vet du det? Därför att du fick ett inbjudningskort. Nej, men att Jan-Erik Thor blir partiledare. Ja, pappa ringde. Lite snittar och ett glas vin. Ska jag resa 10 mil för att få en trekantig smörgås? Sonja, detta är ju ett massutskick. Alla i partiet får ju det här. Han vill inte se mig där överhuvudtaget. Pappa? Ja? Förra gången jag var där så gick jag omkring och... jag kände mig... Men sist var du där som Gunnar Mossanders svärson. Tack. Nu är du ny ordförande för Västeråskansliet. Ja, men det var ju för att ingen annan räckte upp handen vid voteringen. Jag är stolt över dig i alla fall. Och Västerås, det är ett fint distrikt även om det inte är så många aktiva. Och pappa blir väldigt glad över lojalitet. 7. Va? 7 aktiva. Jag har gått ur. Har du? Varför det? Inga roliga fester. Jaha. Jag har 6 då. Och dit. Han kommer att bli glad och han behöver det efter det här. Åh, herregud. Mm. Fråga något. Okej. Vilken riktning kommer partiet ta under din ledning? Ja, det där är en väldigt bra fråga. Jag är glad att du ställer den. Det finns ju många frågor som kräver omedelbar uppmärksamhet och vi har ju alltid kämpat för att lösa dem. Gunnar kommer att bli stolt över dig. Gunnar är alltid stolt över mig. Då ska vi se. Det här är nästa veckas schema. Så som det ser ut just nu preliminärt. Och så är det då möte med distrikten tisdag till onsdag. Sen har vi fått in en ambassadlunch på torsdagen. Ja, och när har du tänkt att klämma in den där då? Vi ska se. Det är onsdagen 12 klockan 16.30. Sen säger jag att det är partimöte här på fredagen. Det innebär att jag får ge honom en nappflaska och en serietidning medan jag är borta. Grattis. Varför är Demokraterna ett bättre val än de andra partierna? Därför att vi värnar om landet. Vi sätter människan i centrum och kämpar för alla grupper i samhället. Och för att vårt parti har en lång tradition av kunniga, professionella medarbetare. Och vi har ju städerska. Ja, men Jens heller att henne städa på sitt kontor. Det gör väl inte du? Jag har inget. Åk nu. Hej. Hej då. Ja. Ja, visst. Frida. Hej, det är pappa. Jag vill bara höra, hade du sett på festen igår? Jo, det var kul. Hörru, det är ett litet tips bara. Ska du gömma sprit så är det inte någon riktigt bra läge att gömma pappas rock. Pappa, jag hör dig jättedåligt nu. Älskling, hör du mig? Hör du mig? Ja. Ja, det här. Det är min dotters. Hon var på skoldans igår, så att, men... Blommor? Nej, tack. Det är inte blommor? Nej. Det är en catering, journalist, leverans, vad... Nej. Vem är du? Det är jag som är Theo Rosén. Theo Rosén? Vem är Theo Rosén? Ordförande för Västeråskansliet. Förlåt? Ordförande för Västeråskansliet, alltså jag... Och,
Gunnar Mosanders svärson också. Ja, nej ja. Men jaha. Ja, just det. Det har ju visst inte. Vad trevligt. Ja, hej, hejsan, hej. Paula, pressekreterare. Jaha. Det måste vara underbart att ha Gunnar Mosander som svärfar. Ja. Välkommen, vad trevligt. Tack. Stig in. Den här vägen. Ja, oj. Så, här. Och är du här? Nej, jag fick en inbjudan så jag tänkte att, ja, varför inte tänkte jag. Så att, när det kom till kansliet så att det var verkligen roligt. Ja, Gunnar, du vet att jag har blivit ordförande för Västeråsavdelningen, va? Ja, och så åkte du ända hit. Ja, det gjorde jag verkligen. Var det något fel med det, tycker du, eller? Nej, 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 nej. Hörru du, jag ska passa på att hälsa så hemskt mycket från Sonja också. Hon sa hej. Säg hej tillbaka du. Ja tack, det ska jag gärna göra. Hej allihop. Ja, jag tänkte bara skulle säga ett par ord. Som alla vet så har vi haft en jobbig tid bakom oss. Mycket negativ press, vikande siffror. Men idag kommer vi att ändra på det. Om innan en timme så kommer pressen att släppas in här och vi kommer att presentera vår nya partiledare, Jan-Erik Thor. Ja, jag visste det. Shh, shh. Ja, jag vill bara tacka alla för tyst. Fantastiskt arbete. Tillsammans ska vi få tillbaka demokraterna till regeringen igen. Det är vår tur nu. Hej, hej, Theo Rosén. Västerås avdelningen. Hejsan. Ja, man får bara titta på dem. Mm. Inte mata dem. Tänk för två veckor sedan så åt de Jensell levande. Nu bara står de där nere och väntar på att vi ska ge dem någon ny. Hörje, vad hände? Vad hände med Jensell egentligen? En journalist råkade öppna en dörr vid fel ögonblick. Där inne stod en iransk städerska och putsade bordet inne på partiledarkontoret. Ja. Sen gick det ju som det gick. Jag trodde faktiskt att Jensell skulle få sitta kvar. För att jag vet att Gunnar sa att Jensell hade hans fulla förtroende. Alltså. Oh, tro mig. Mm. Om någon säger så spring. Man är aldrig så illa ute som om någon säger att de har ens fulla förtroende. Just det, precis. Ja. Nej, men se bara till att du inte har städhjälp eller bara omkring på sprit så kommer det säkert att gå bra för dig. Precis. Ursäkta mig lite. Har du tappat något? Nej då, jag bara ska kolla en grej. Hejsan, förlåt mig. Det är inte så att du möjligen har sett en sån här klädd galgesystem, så att säga? Ja, det hängde lite kläder där ute för det som Jan-Erik valde mellan till presskonferensen. Just det, precis. Men jag tror att någon var uppe på kontoret sen. Och kontoret är? Partiledarrummet. Gunnar? Jasmina? Kamara, bitte ille. Lass das lima ashival. Kamara, bitte ille. La, smashu amma inni. Sma. Katabtini ya hun imbare. Tifa, mos, bridan. Shu bida kaman? Ma fi basal akhtar halla shu. Till att jag håller klart. Bra. Du, hej. Ha? Har du sett Gunnar? Har det hänt något? Nej, partiledarrummet. Städerskan. Hon är tillbaka. Städerskan? Ja. Jag såg henne själv. Hon stod där och spelar ingen roll. Snälla, var är Gunnar? Ja, han var här nyss, men han har gått upp till partiledarrummet med Wilhelmsson. Wilhelmsson? Max Wilhelmsson. Journalisten.
Hallå, det är Sonja. Sonja, det är jag. Hon är tillbaka. Va? Vem? Städerskan. Den olagliga städerskan. Hon är kvar. Nej, nej men vänta. Är du säker på det? Jag såg det för lite stund sen. Vad ska jag göra? Försök få iväg henne på något sätt. Jaha. Och hur? Jag vet inte. Ja, men Gunnar är på väg dit med en journalist. Åh, herregud. Vad ska jag göra? Nej, men Theo, nu måste du hjälpa pappa. Alltså, han kommer ju bli förkrossad. Ja, men hur? Hitta på något. Du stoppa honom. Theo, du måste göra något. Ja, okej. Ja, jag hoppas att allt har fungerat till låten. Gunnar, en sekund bara. Hej, vad trevligt. Hej. Fantastiskt trevligt det här. Hörru, vilka snittar, Gunnar. Fantastiskt. Själv tog jag en snitt, men för att säga så att jag ljuger nu. Men med tonfisk. Sen har de satt en liten vindruva i tonfisken. Det var verkligen... Theo, ja. Vi får nog prata mer sen. Vi ska träffa Jan-Erik just nu. Ja, har du bokat tid? Förlåt? Har ni bokat tid? Ja, annars kan jag inte hjälpa er. Theo? Mm? Det här är Max Willemsson från Dagens Industri. Han är här för att få en förhandsintervju med Jan-Erik. Absolut. Hej, hej. Theos. Så kan vi gå in nu? Det går inte. Nej, han är inte där. Han får inte störas. Vilket av det? Båda delarna kan man säga. Ja, du får ursäkta. Han är från Västerås. Jag kan förklara. Jan-Erik behöver vara en... Sa du Jan-Erik? Nej, han är inte här. Vem skulle vi annars prata om? Ingen. Jag är ledsen, jag trodde han var uppe. Ja, det här är i alla fall vårt partiledarrum och det är här Jan-Erik kommer att sitta. Mycket trevligt. Stilrent. Nej, rent är det absolut inte. Nej, herregud. Här har inte varit städat på länge. Det var väl egentligen det första jag tänkte på när jag kom här, att här behöver man ha andra kvastar som sopar, som vi brukar säga. Nej, jag menar ju inte att Jan-Erik är orenlig på sitt sätt, utan det är väl mer att väl lite kul att träffa dig, Mats. Eller Max. Theo! Vad håller du på med? Tjena, Gunnar. Nej, jag har ett litet ärende bara. Jag menar där uppe. Ja. Ja, jag vet att spelet är annorlunda där du bor. Men om du höjer blicken från tombola och barnens dag så ser du kanske att folk som Willemsson är vårt enda hopp. Gunnar, städerskan. Hon är här. Vilken städerska? Jens Hells. Den iranska städerskan. Hon är tillbaka. Herregud, i partiledarrummet. Vad gjorde hon där? Ja, vad gör en städerska? Herregud, hon står väl och sprayar skum, inte vet jag. Men det, ja. Är du säker? Ja! Gunnar, hon är 5 mil. Det är snart dags. Ja, vi hinner inte ta tag i det här nu. Vi inte minskar in med direkt i tonigheterna. Absolut. Vi tar det efteråt. Ja, Theo. Ja. Theo. Låg profil. Absolut, Gunnar. Du kommer inte ens att märka att jag har varit där. Jag kommer att vara som bara luft. Hej. Hallå, du! Du, hallå! You! Hallå, cleaning lady! You! Just a moment. Jag sitter där uppe bara. Jag är inte you, alltså, utan... Ja, prata på ni bara. Vem är det som har sagt det? Theo Rosén. Svärsonen, han från Västerås. Vem? Skitsamma. Hon var inne på mitt kontor och pratade arabiska. Vad är det? Jag har missat här. Jag har ju 2 möten där uppe. Jag har fullständigt glömt. Det är ingen städerska, det är Jasmina Maruf Jonsson. Hon väntar ju på mig. Journalisten? Ja. Hon har ju försökt att sätta dit partiet hela våren. Men just därför lovar jag henne en förhandsintervju, så hon skulle bli lite positiv. Jag lovar. Det är något på gång här. Alltså en halvtimme väntar jag på Jan-Erik, utan att han dyker upp. De döljer någonting. Varför är du blöt? Jag spillde ett glas vatten där uppe. Jag fick torka med den här. Förlåt mig. Ursäkta mig. Det var precis det jag letade efter. Eller henne, rättare sagt. Hallå. Ja, det här är en vän till familjen. Inte nära på något sätt, utan det är mer att... Ja, jag känner inte alls. Och Gunnar har aldrig sett henne faktiskt. Att, can I speak with you a little now? Yes? Excuse me. Thank you. Yes. Välkomna. Ja, det var ju ett tag sedan jag stod här. Det är ju kul att man fortfarande drar publik. Do you speak English?
Yes, of course, but who else for heaven's sake? I need you to, vad fan heter det? Go home. Go home, säger jag. Aha, okej. I'm new here, so I don't know really how much they usually pay you, but here, take this. Okej, okej, okej. Då tar vi en till då, sådär. Here, you take this, and if somebody sees you, you are a journalist, okej? Okay? I am a journalist. Yes, very yes. Good. We agree. Fine. Go home now. Gå hem, säger jag. Ett litet ögonblick bara där. Tack, det är faktiskt en liten säkerhetskontroll där. You, hallå, where are you? You? Det är ingen hemlighet att demokraterna haft en turbulent tid bakom sig. Dåligt omdöme och frestelser som kanske ibland har blivit lite för stora har gjort att den heder och den renlevnad som partiet gjort sig känt för har fått sig en ordentlig törn. Det är nära för mig att överlämna stafettpinnen till vår nästa partiledare. En av mina absolut mest pålitliga medarbetare genom åren. Kan vi få en kommentar? Finns det något du kan lova väljarna redan nu? Det går en cykelbana genom hela Västerås och där behöver vi fylla i mittlinjerna. Sen får vi ta resten som det kommer helt enkelt. Men gör något då, Jan-Erik! Gör något! Theo! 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 Ja! Hej Gunnar, hejsan, hejsan. Ja, det hände så lustig grej där borta. Theo, vad i helvete gör du? Jag vet inte om du såg, men... Vi måste lösa det här på något sätt innan nästa nyhetssändning. Du får dementera det här. Absolut. Vadå dementera? Dementera! Förneka! Gör en pudel! För fan, Theo! Ni har TV Västerås, eller har ni bara fabriker och gurka? Jag letar rätt på Jan-Erik. Du håller kvar pressen i 5 minuter. Sen tar du med dem upp till partiledarrummet. Tror att du klarar det? Ja, ja, absolut. Det där är jag bra på att hålla kvar. Fan också! Är det okej nu? Ja, vad tror du? Jag har precis tagit Sveriges mest pålitliga leende och slängt in din blomsterhink. Men det är ju ingen fara. Jag är i alla fall partiledare. Eller nej, visst, jag är ju inte det. Jag tror inte han menade det. Menade? Hur fan kan man utropa sig till partiledare utan att mena det? Jan-Erik. Ja, vad är det? Det är dig. Hej, hejsan allihopa. Hejsan allihopa. Hej, hej, trevligt. Jo, jag tänkte bara säga några få ord. Det är så att det är möjligen så att det kan ha hänt ett litet missförstånd. Vi har bestämt ett litet pressmöte som vi vore tacksamma om ni i pressen kunde vara med på också. Ja, det är Gunnar som helt enkelt vill säga en sak. Så att om ni bara är snälla och följer efter mig här så kan ni komma med här också. Och förlåt mig. Vad gör du här? Ge mig storyn så lovar jag att inte hänga ut dig. Vilken story? Men storyn, skandalen, det ni gömmer. Jag vet inte varför du tror att vi gömmer någonting. Jag menar, vi vet ju hur det gick med Jens Hell. Vi gör ju inte om samma misstag 2 gånger. Ja, så vad är det här? Vad är det här? Varför skulle han muta mig om ni inte hade något att dölja? Om ni ställer och fyller på här så ska vi se. Så ska Gunnar Mosander göra några små klargöranden så kan vi lägga den här dagen till sidorna. Eller vad det heter. Nej, ta då. De är dina. Ja, vad fint. Då är vi alla samlade. Då ska jag ta till orda och göra en lång historia kort. Det var inget. Var inget, men du sa ju... Ja, exakt, precis. Men det har gått över. Så tack ska ni ha för att ni kom. Och här kommer Gunnar Mosander. Vad fint. Jan-Erik är där inne med städerskan. Ja. Är inte. Oh, hello. I want to talk to you. Hörni. Yes? Ja, mina damer och herrar, det har ju varit en lite överraskande dag idag. För många av oss. Men vi har ett par klarlägganden som vi gärna vill få gjorda. För det första, det här är Jasmina Marouf Jonsson. Hon är journalist på Expressen. Det här är Theo Rosén som ni redan har träffat. Jag är rädd.
Och sist men inte minst har varit en lång dag. Vi har haft lite missförstånd. Och jag är glad att få prata med dig igen och ställa saker och ting till rätta. Jo, jag skulle vilja ta tillfället i akt att presentera en av mina mest trogna medarbetare. Jan-Erik Thor. Han kommer att ta hand om vårt kansliarbete i Västerås. Där behöver vi fylla i listorna, sen får vi ta resten som det kommer. Det som först verkade som ett obegripligt val visade sig vara precis vad väljarna ville ha. De första siffromätningarna visar att stödet för demokraterna stigit med över 5 procentenheter. Många nämner till Roséns naturliga stil som en orsak. Ja, hej älskling, det är jag. Alltså, såg du det? Ja, det blev lite tokigt. Mm. Ja, ikväll blir nog svårt, för sista tåget har just gått. Så att... Vad säger du om att flytta till Stockholm ett tag? Du vet att det finns en övernattningslägenhet här i Oxenstiernska. Jaha, du visste det. Okej. Okay. Ja. Länge och länge, jag vet inte. Det... Vad betyder mandatperiod, hörru? Hur ser du på partiets framtid med Theo Rosén i spetsen? Theo Rosén är en stor tillgång för partiet. Och jag har det allra största förtroende för honom. Du menar min åsikt? Ja, det är ju självklart som partiets åsikt. Där håller vi verkligen ihop. Partiets åsikt? Ja, det är ju naturligtvis min åsikt.